Du är renoveringen. Du bor inte alla så här. Hon köpte ut min halva så hon... Det är lite för billigt och sen så... Med tanke på bankens nya krav så var det dumma att jag gjort det. Ja, visst. Med de här 15%. Ja, förstår det. Det är bättre att du hade köpt henne CD. Definitivt. Ja. Det var trevligt att se det. Ja. Det är lite fint. Det där. Det där var lite väldigt. Det där var jag också. Ja. Kolla lite. Men lätt lekt. Ja. Väldigt rörsätt. Det där är lite så här. Han är ju sån här. Men det vet ju.